Du vet vad som hände där, va? Vadå? Vad var det som hände? De hade inte bott där så länge när deras barn försvann. Han är rädd för gubben. Det är han. Jag såg ett barn där inne. Vi kan tyvärr inte göra något mer. Du var död. Du är inte min mamma. Det är så jävla konstigt som händer här. Det finns något i det där huset. Vad har du gjort?